lilla hobby här. Började för ungefär 5 år sedan och det var för att jag bodde i studentkorridor. Ni som har bott i studentkorridor vet ju att det inte finns något kök på rummet. Men min mamma hade nyss dött och då ärvde jag hennes gamla kaffekokare. Nu ska jag kanfräsa rödlök, gulök och den här purjolöken. Som jag faktiskt fram till igår har sagt att det är selleri. Jag har haft lite dålig koll på detta. Så jag har kallat det för selleri och det har jag även skrivit på min blogg. Och jag har inte så bra koll heller på om man delar en sån här. Sådär va. I sist sådär en halvtimme. Jag ska bara kolla om jag hade vitlök i denna sist också. Men vad har vi i vitlöken? Där. Det kunde väl sagt något. Men allting som jag kan laga på spisen, förutom lasagne, kan jag göra på kaffekokaren också. Nu går vi vidare till nästa steg. Ja, vad nu nästa steg är. Grädde och sånt. Så nu tycker jag ju den här fina när den har lite färg. Så då häller jag i gurka med. Paprika. Mycket cayennepeppar nu då. Och jag tycker inte om saffran så cayennepepparen tar bort saffransmaken. Nej. En lussebulle på julen. Då kan det vara gott med saffran men sen räcker det. Och jag har även massa saffran i knät. Musslorna, men de stoppar jag här. För de kommer att bli perfekt tillagade här i tratten. 7-8 musslor. Om ni kollar här nu så de öppnar sig de här musslorna när de blir tillagade. Jag ska slänga ner några av de här havskräftorna och lite musslor. Och sen nästa steg ska jag slänga tärnade fiskbitar. Detta är lax. Och detta är, vet jag faktiskt inte. De ska koka det här i ungefär 10 minuter. Så här har jag hackat upp paprika. Och varför inte några sockerärtor? Men det går ganska fort faktiskt för den att bli färdig. Eller relativt fort i alla fall. För att vara kaffekokarlagat. Lavera den här soppan då. Ja, sådär. Så är ju de här väldigt fina också. De här. Det måste väl vara dill i den där. Då var det klart. Jag kommer tyvärr inte smaka av det eller äta av den här soppan. För jag är väldigt känslig mot saffran. Men jag rekommenderar den ändå för att det är väldigt fina ingredienser i den. Detta kommer bli en fin matlåda till min sambo. Han kommer bli väldigt nöjd med att kunna ta med sig detta till jobbet ett par dagar framöver. Jag gillar överhuvudtaget att använda ingredienser som ögon.